very clear to me. Mm-hmm. And you have drink. Ja, det var alla svarna kollektivt. Stanna här. Båda. Men de är ju för stora, det fattar du. Annars vill du inte se dem. Never big same here, they make big. Det är stor skalbagge de där. Nej, jag menar mot dem här. Vad fan? En gråtrut är ju större än en... Ditt kantarell, de kan hitta den. Ditt narrkantarell. Ditt kantarell, not for sure. Nej. Helvete. Det kan han inte låsa med. På centralstationens restaurang där. Och sen gick jag ju en hörna, där förlor ju terminalen. Jag får skicka en löt, där nyss har du på mat. Det var alltid snabbt. Lönor, och så sjötunga där. Och sen tar vi till Köpenhamn och så sög jag. Herregud, sen har de anfall av sig alla andra. Miljoner. Här uppe var ju soldaten här, skyttesoldaterna. Men fan vad dålig skydd av alla här. Mycket har fått efter skit. Så mycket väl. Jävla svin på den tiden.